går för dig. Det känner inte mindre. I alla fall, du går in på den sidan jag länkar till dig. Och sen där, så... Ja, men du, det är från. Du är för mig. Det vill jag vara för dig. Och då skickar du dig. Känn inte mindre än mig. Jag hör musik men jag ser dig inte och hör dig inte. Och jag älskar när du säger att du kommer hit. Men ibland så känns det som du tar ett steg bort. Jag hör din musik, men vi ser dig. Så, du har en cam som inte vill fungera. Där, då verkar streamen vara igång i alla fall, som den ska. Då får jag slänga i laddare till min telefon. Tjena Sandra! Ja, det går framåt, sakta men säkert. Jag vet inte hur musiken är. Det är musik i streamen nämligen. Ja. Okej, jag behöver köra om den här streamen igen för att det ska funka. Fuck it. Ska allting fungera. Både med ljud och... Okej. Men jag vill ju lyssna på henne också. Det är svårt att förklara, det händer ju bara. Och nu har jag svårt att försvara mig från ett bruden som jag såg där på krogen. Hon verkade noga, men allt gick åt skogen. Hon verkade läcker, plötsligt snäll och fräck. Men nu kan jag inte säga nej. Där, och då sänder jag live, nu funkar det. Nu hörs musiken. Ja, och då borde ju min röst också höras. Sen ska jag starta. Nu ska vi se det.
dig att tjata och bete dig som en flata. Den jag en gång älskat började jag att hata. Du träffade andra. Ja, din röst hörs också. Vad bra. Du kör eller? Ja. Du säger att du har gått med mig. Vad har du gått med? Det vore så jävla kul att spela de dagarna. Sorry mamma, jag kan inte ta med dig. Nu kan du. Ja, men jag vill inte ha dig! Jag föll för namnet, jag vet det är skamligt. Hon verkade vara en toppentjej. Det är svårt att förklara, det händer ju bara. Och nu har jag svårt att försvara mig från en bruden som jag såg där på krogen. Hon verkade mogen, men allt gick åt skogen. Hon verkade läcker, plötsligt snäll och frukt. Men nu kan jag inte säga nej. Du kan inte byta tillbaka Libyen. Nej, om du vill vara en champion. Eller vill du vara den? Vad är det du garvar åt nu då? Casey Tron. Jag länkar en i Skype, hon är rolig. Ja, jag får kolla det sen. Folk kallar henne ganska mycket grejer. Okej. Nu är min energidricka slut. Kallt här. Jag ser att du klär av dig, men jag fattar inte vad som händer. Blått är i förmiddagen och framför alla mina vänner. Känner du inte att du borde lägga av? Är det varmt eller vad sa du? Ja. A misconception about. Så nu låter ni sådär konstigt igen. Nej. Det är något. På krogen i logen, ut i skogen. Det spelar ingen roll vart det är någonstans. Det spelar ingen roll vart det är någonstans. Så vill du bjuda någon jävel på en lär. Det är något. Det spelar ingen roll vart det är någonstans. Men nu låter det konstigt igen. Alltså du kommer snabbare än blixten, Gips, när jag öppnar chipspåset. Här då.
Alltså jag får inte upp menykontrollen. Varför gör inte det för? Så någonting hände med mitt ljud helt plötsligt. Ja. Nej, någonting är som inte funkar som det ska. Nu kan jag inte ens få upp så jag kan välja. Åh, jag fattar inte vad det är. Jag kör med den här skitmusiken så länge. Ja. Nej, jag har ingen aning.